Tjena YouTubers! Idag ska vi prova att göra en paradhylla. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Jajebus, vi ska alltså göra, nu säger jag paradhylla. För grejen är så här att jag visste vad jag ville bygga, men jag visste inte att det hette paradhylla. Om ni googlar paradhylla, eller som jag googlar gammeldags kökshylla. Det är ju alltså den här hyllan, ni vet. En tunn, inte särskilt djup hylla, och sen sidor på, lite sniddade så här, liksom lite kontursågade. Och sen sitter det ofta en bräda lite under så att man kan sätta fast den i väggen, och den sitter det krokar på. Och sen framför det här, från de här sniddade sidorna, så går det en rundstång också, så att man kan hänga för ett tyg, så att man kan ha handdukar eller sådana här kökshanddukar på krokarna här bakom, och sen hänga för ett tyg. Jag tror att alla mormödrar och farmödrar hade sånt här, och det var deras problem i husvagnarna hur de skulle få dit en sån liksom. Det var det köket kretsade kring. Om ni inte förstår vad det är jag menar, så är det nog för att jag är dålig på att förklara. Men jag vet vad det är nu. Det heter paradhylla. Jag tänkte göra en sån nu. Men den ska inte vara till för att hänga handdukar. Utan det ska vara till för att ha brickor. Och då betyder det att jag kommer vilja ha... Nu ska jag tänka. Om ni är med här nu. I mitt huvud. Häng med på riktigt nu. Det ska vara en hylla. Ska det gå ner sidor. Bräda där. Två stycken på det här hållet. Alltså går in i varandra. Och sen så blir det som en liten klyka här. Kryss. Tjuff. Och sen upp. Små brick. Hade jag varit lite bättre bevandrad i typ paint eller någonting, så hade jag skickat upp en bild här nu där jag hade sett hur jag tänker. Men det går inte. Så det vi gör. För att den här vill jag måla sen. Och så. Då vill jag inte ha det här fula oarbetade. För jag använder ju lastpallar, som sagt. Virke från lastpallar. Och jag vill måla den, så jag ska ta och hyvla. Nu har vi två stycken hyvlade brädor. Nu ska vi bara sätta igång den här broskklumpen till hjärna jag har. 85 cm. Och det är ju ändå 1,20. Dryga 40. Sen hade jag en grej någonstans som jag har tappat bort. Vad fan är min triangel? Där är du! Hängde på kroken ovanför! Sen ska sidorna gå ner. De behöver inte gå ner så jäkla långt faktiskt. Nu fick jag... frispel. Vi ska ha två stycken 40 bitar. Den och den ska bli hylldelen. Överdelen plus bakstycket. Sen ska vi ha... De behöver inte gå ner 40 cm. Det blir jävligt lådigt. Den behöver ju för fan bara vara 25-30. Gör vi det 20 så får vi två stycken av den här. Nu pratar vi centimeter. Och de två 40 bitarna blir ju en av den breda och en av den tunna. Det blir bra. Nu sågar vi ut det. Så! Nu har vi sågat ut alla de delarna. Det betyder alltså att här blir en hylla. Här, de här ska sågas till ju, så att det blir sidor. Jag lägger ut det här, så att jag fattar vad jag håller på med. Så, sidor, sidor. Det där blir ett bakstycke, det ska jag göra en ny tror jag, för den ska fällas in bakom de jävlarna. Fast det kan jag göra ändå, för jag kan sätta hyllan så. Kan jag. Och sen så spårar jag ur de här, så att den här går i där. Puff! Ni ser säkert inte, men jag vet exakt vad jag håller på med. Så blir det ju. Sen kommer den så. Och sen kommer den så. Få
Fast de blir jävligt korta. Vi kommer på det sen. Vi fifflar ihop detta nu. Då är det så här. Den måste jag ha där, för den måste jag såga förbi och såga bort. Vi ska rita ut vart den kommer. Kommer. Där. Till dit. Och sen är den ungefär exakt så hög. Där kommer den. Så. Det ska vi spåra ur på båda två. Då klämmer vi ihop dem och kör med dem samtidigt. Har ni sett här? Så ser den ut just nu. Jag försöker se i kameran ifall ni ser något. Så sitter den infälld där. Och så. Nu ska vi bara snidda till de här sidorna på något jäkla vänster. Och det är ju egentligen inte svårare än att vi vill utgå från toppen här. Så att vi vill gå in en bit och tjofsa till den. Men den får ändå, den måste ändå vara så pass bred här uppe så att vi kan få en rundstav här uppe så att den kommer ut lite grann. Vi vill liksom inte gå in för långt här, utan den ska vara en bit ut. Det är ju här nere sen vi kan försöka knöla till den så att den blir lite snygg och försvinner ut i någonting runt här nere så att den inte avslutar med något rakt och tråkigt. Men det handlar ju bara om att använda pennan och huvudet var det. Där kom vi förbi knaggen. Men vi är fortfarande inte... Jo, där det löser vi Vegas. Så! Så, kom inte och säg att det här liknar någonting annat. För ingen annan skulle göra så här. Kör vi det på bandsågen. Bara tjuff, tjuff, ritar av det på nästa sidbit och... Kör den med, slipa, kanske fräsa kanterna lite grann bara. Inte så att de blir helt runda, för ingenting annat är helt runt. Vi får se. Vi bandsågar där nu. Då är de sågade och alltså... Grejen är att man behöver inte hålla sig precis på sträcken man har sågat eller man har ritat, för att det blir som det blir ändå. Det är bara så att man har ett ungefär. Sen när man ritar över på nästa så behöver ju inte den bli exakt på pricken likadan när man sågar, för man slipar den ju, eller sandpapprar ju dem tillsammans sen ändå. Och sen behöver de inte vara exakt likadana, för vi ska ju inte limma ihop dem. De ska ju sitta på vassen jävla sida. Så det kvitta lite. Så någonting. Kommer det bli. Och sen ska jag hänga ett kryss här i. Jag kan inte sätta ihop det här än, för att jag behöver mäta ut krysset i den här så att jag kan såga ner. Åh, vad jobbigt det blev nu. Jag behöver såga in den här i den. Och i varandra. Nu ni! Solen skiner även på en koskit. Fördelen med att ha så jävla mycket bråte är att man blir så fruktansvärt lycklig när man hittar någonting man behöver. Jag hittade en massa småbitar av den här bredare modellen, så jag hade inte behövt att snåla. Nu är det så här. De här är ju lite för långa. Jag tror inte att ni ser här, men de är lite för långa. Så vi ska ta och såga de här. Vi räknar med att vi ska ha dem så här långa, fast det ska vi inte. Så kan vi kapa dem i rätt längd sen. Vi ska såga till den här galgen här nu. Är den rund så kommer den naturligt vilja lägga sig
på den djupaste punkten och luta bakåt. Jag tror inte ni fattar ju, men jag är lite övertydlig för att jag vill att det ska vara perfekt. Så kommer den se ut. En liten krokaktig, sen kommer den vara så här tunn hela vägen upp. Förlåt, men det är så här det blir när man har roligt. Jag var tvungen att gå upp och ta tag i en grej. Och sen när jag kom ner så var jag så ivrig så jag glömde sätta igång kameran. Men jag såg det ut. De här två. Såg av dem 30 grader här uppe. Så att de inte blir 45 grader. För då sticker de ju ut ända ut till full bredd på den här. Och det vill jag inte. Jag vill att de ska komma ner lite smalare. Jackat ur dem så att de går i varandra. På rätt håll helst. Så, givetvis. Så där någonting. Ska de vara i den här hyllan. Nu ska jag bara fräsjacka ur så att bakstycket, ni ska få se. Och nu ska jag alltså bara jacka ur för bakstycket här så att de kommer ner ända emot. Och det är ju inte så knöligt egentligen. Vi bara lägger dem på plats. Rita vart det börjar, vart det slutar. Sen har jag kvar sågen på 30 grader. Alltså den här på 30 grader och jackar ur tjockleken på den. Det vill bara göra. Nu ska vi se ifall det blev något rätt i detta. Sätter vi ihop, lägger vi ihop på rätt håll, ditt dumhuvud. Så. Kolla. Så jävla snyggt! Det vi ska göra nu är att sandpappra. Jag ska sätta i ett lite vettigare frässtål. Så ska jag runda av kanterna lite grann. Jävligt försiktigt med de här gierna. För att träet går ju åt fel håll. Så de här knäcks jävligt lätt. Men jag tänker att mycket färg och så på. Det ska bara hänga lite brickor. Det är bara kul att prova. Går det sönder så får man väl gör om och göra rätt. Fräsa lite kanter och sådär. Borra hål till den här pinnen som ska vara här. Då håller jag ju bara ihop båda träbitarna. Borra ett hål rakt igenom. Sen är det ju bara limma och spika. Så har vi nog fan gjort oss en hylla, ska du säga. Jävlar i gallerian här, ska vi se ifall vi kan ta och bygga ihop detta. Borde ju inte vara särskilt svårt. Vi väljer vilken vi vill ha vart. Den var ful i båda ändar, men den går att måla till. Så då blir det så. Och så blir det så. Sen behöver jag ju inte vara särskilt orolig för hur jag spikar detta. För det ska ju målas. Men jag tycker att vi börjar med och få på de där baksidorna där. Ja. Det gör vi. Lim och småspik. Har man inte en spikpistol så är det liksom inte hela världen. Det är ju bara att limma och klamra. För lim blir fruktansvärt starkt. Och så skjuter vi. Bang.
så där blev den! Vilken, jag gjorde små jättan här som stopp. Det ser lite så här gammeldags och lustigt ut. Och så kan brickor hänga där och... Ja, vad tror vi om lite vit färg på den? Det är väl typ den där ni inte kommer få se, för att se någon stå och måla är ju astråkigt. Det är ju lika tråkigt som att göra det ungefär. Men så blev den. Tack som fan för att ni har tittat. Och prova att göra saker. En idé är ingen dålig idé förrän man vet att det inte funkar. Så enkelt är det. Jag drar inte ut på det här med. Ha det riktigt gott. Like, gilla gärna. Det är så jävla kul att se när folk gillar. Ha det riktigt gott. Ni är grymma. Tjå!